Dagens ordvits med Jens Björk. Katt åt stekpanna, fräste. Katt åt båt, dog förut. Katt åt deg, smet. Katt åt engelsk hund, dog. Katt åt färgburk, dog på fläcken. Katt åt ben, gick bort. Katt åt gitarr, blev ställd. Katt åt gris, blev grymt mätt. Katt åt haj, hade inget val. Katt åt hornen, fick biverkningar. Katt åt hink, spann. Katt åt jas, blev griper. Katt åt sill, blev inlagd. Katt åt sladd, tog ledningen. Katt åt telefon, i krukmakeri. Lurendrejer. Katt åt tomten, fick klapp. Katt åt träd, dog på stumme. Katt åt fiskare, fick spö. Katt åt golfare, fick utslag. Katt åt hiphoppare, rapade. Katt åt karta, blev utmärkt. Katt åt PlayStation, fick spel. Katt åt vänster, prasslade. Katt åt printer, skrevs ut dagen efter.